Åh nej, hjälp! Vi är nu hemlösa, hörni. Men vi ska gå från hemlös till superrik. Det här är mobilspelet Street Hustle. Och någon har precis gått förbi oss. Vi ligger där ensamma, jobbigt, trött på gatan. Och någon tappar sin plånbok. Så ska vi ta den eller ge tillbaks den? Jag tänker att vi ger tillbaks plånboken. Hej, ursäkta mig, herrn. Men du tappade tyvärr den här. Varsågod. Åh nej, va? Han trodde att vi skulle sno den. Åh nej. Okej, så då vet vi alltså att vi ska inte vara hedliga just nu. Men i vanliga fall så måste vi vara det. Men inte just nu i spelet. Så vi tar plånboken. Så vi plockade plånboken och köpte oss mycket snabbmat. Pommes frites, hamburgare, potatis höll jag på att säga. Men vad är det där? Nej, det är inte potatis. Någonting annat var det. Hungrig hund kommer fram till oss och vill att vi ska ge honom mat. Det är klart vi ger honom lite mat. För hade vi varit hungriga och hund så hade vi nog också velat haft lite mat. Så det var rätt val. Perfekt. Okej, en tjej kommer för att hämta hunden. Ska vi fria till den? Okej, vi chansar. Vi friar till den här tjejen. Vill du gifta dig med mig? Åh nej, det vill hon inte. Åh nej. Vi har alltså givit hunden mat. Nu kommer tjejen tillbaka. Ska inte fria den här gången. Vi gör det andra valet. Expelled. Vi får skicka bort henne. Tyvärr, det här är min hund nu. För vi matade den och nu är den våran. Okej, så vi får $125. Och med dem så köper vi oss en liten varmkorv. Okej, ska vi antingen köpa den eller sno den? Okej, vi väntar så vi kan köpa den. Va? Nej, hej. Men vadå? Vi hade ju pengar. Nej, det var inte rätt val, hörni. Vi skulle ha snott den. Det här är alltså ett spel där man inte ska vara hedlig, hörni. Så gör inte så här på riktigt. Det är bara i spelet man får sno saker. Det är kanske därför man spelar spel, för att göra olydiga saker. Så nu snor vi varmkorv och springer därifrån. Ja, oh, nej. Va? Han slog till någon annan. Oh, vänta, här har vi någon, verkar som en kompis. Eller? Okej, vi delar med oss av maten. Wow. Fick vi en kram också. Du ser, det lönar sig att vara snäll. Okej, så här har vi en shoppingkart. En kundvagn. Den är väldigt, väldigt viktig för mig. Så antingen ska vi be om det eller så snor vi den. Vi testar att snor den och ser vad som händer. Vi skulle inte ha gjort det. Åh nej, vad våldsamt det här var nu. Stackarn. Det verkar som att vi hela tiden ska sno saker och ting. Jag vet inte varför spelet är så. Men ja, så är spelet helt enkelt. Så vi har våran kundvagn nu. Och vi ska nu ta och antingen ta och rota i soporna eller let me use my iron bar. Vad är det för någonting då? Har vi någon verktyg? Ah. Oh, vi hittar en gitarr. Oh. Vill du spela med honom så vi kan tjäna lite extra cash? Okej, okay, så vi gör det. Vi spelar tillsammans med honom. Så vi tar, plockar upp gitarren och river av lite schysst. Jag älskar att de där killarna var helt extas över hur vi spelade. Då vet man, då spelar man bra. Okej, en gangster kommer upp till dig. Han vill ha alla dina pengar. Hur gör vi? Vi ger pengarna. Här, varsågod. Ta dem, ta dem. Nej, va? Jag gav ju dig dem. Åh, nej. Okej, vi spolar tillbaka. Så den här gången, då ska vi göra motstånd. Okej, vi får se vad det här blir nu. Nu antar jag att det kommer bli våldsamt här nu. Åh, nej. Vi hade sönder vår gitarr. Men det är okej, hörni. Det är okej. Vi klarade oss från gangsten. Även om gitarr gick sönder. Vi hamnade i alla fall inte inne på den kriminella banan. Vilket vi måste säga är en vinst ändå. Okej, den här mannen ser inte ut att må så bra. Nej, okej. Nej, han tittar. Inte, förlåt, det var jag som hade ställt. Han tittar inte, det kanske finns någonting fint in i hans tält. Ska vi ta och titta lite bara? Vi ska bara snika förbi, hallå? Jag ska bara smyga och titta lite här, hallå? Åh nej, vi vart upptagna, nej. Vi vart ertappade, hörni. På bargärning, så vi måste faktiskt ta och säga hallå till den här mannen. För ja, det där var ju lite pinsamt. Vi försökte smyga oss på och sno saker från en papp. Figur. Ja, strunt samma. Det där är en påse. Nej, en handväska. Handväska. Vad är det vi ska göra härnäst? Ska vi ta den och springa? Eller ska vi titta i den? Vi tittar lite i den. Åh nej, vad gör han? Han där är värsta minipolisen. Så, alltså, vi ska ta den och springa därifrån. För då tacklar vi omkull den där killen också. Fast det var lite taskigt, för han var ju en kompis. Jag vet inte, vi fick en telefon. Okej, vad ska vi göra nu? Vi säger att den är våran.
Dock vet jag inte om det är rätt val. Hoppas att det är rätt nu, hörni. Yes! Vi är väldigt olydiga just nu, men ja, jag vet inte varför. Okej, du kan inte klara dig så länge utan med den här doften. Vi stinker, hörni. Så vi måste försöka ta och duscha lite. Så vi gör så här, vi försöker göra en skenmanöver. Vi kastar en... Åh, nej. Det här var inte det. Okej, så vi försöker smyga in och duscha för att bli av med den här stanken. Oh, så vi är inne nu. Okej, det ser bra ut. Det är dags för att ta en dusch nu eller vänta till ikväll. Vi tar en dusch direkt. Åh, nej. Det skulle vi inte ha gjort. Vi skulle ha väntat. Okej, så vi testar igen nu, hörni. Vi tar och smyger in. Sådär. Och nu ska vi ta och vänta. För att då är det ju som så att de inte kan se oss eller höra oss. Så nu finns det ingen runt om. Så ska vi ta en dusch eller sno tvålen. Vi tar en dusch. Snälla, säg att det här går nu. Snälla, rara. Behöver ju faktiskt bli lite mer gott luktande. Så nästa bana är vi då alltså på stranden. Och vi måste gå mot frihet. Så antingen kan vi åka båt eller så kan vi ta någon form av sandal. Antar att de menar flotte. Testar båten får vi se. Åh nej, där låg han igen. Så att det är alltid han. Okej, då ska vi ta den här istället. Flotten. Den ser inte jättestabil ut. Men det är väl det enda vi kan köra på, antar jag. Vi är alltså ute på flotten nu. Men du är alldeles för ung för att dö. Vad kommer vi göra? Ska vi kasta en sten på hajen? Eller kasta en macka? Testa kasta en sten. Åh, det var inte rätt. Vi får köra ett nytt försök. Vi ska inte kasta en sten. Vi ska kasta en macka istället. Perfekt. Då gör vi alltså en distraktion. Den heter mackan istället för oss. Mycket bra, mycket bra. Vi måste alltså nu fiska för att överleva. Ska vi ta ett fiskespö eller ta en trident? Det är coolare med en trident. Åh, vi fick en gammal sko. Okej, nytt försök. Vi tar fiskespöt den här gången. Det känns som att det kommer gå bättre. Jajamän. Så vi äter råfisk. Åh. Så nu är vi klara med det. Vi ska nu ta och ha lite... Oh, vänta. Det ligger något form av tyg där nere som kan hjälpa oss att få upp speeden på våran båt. Det var vitt eller regnbåge. Vi testar med regnbåge. För det är coolare. Oh, lala. Ett skepp har sjunkit och vi kan plocka upp något som är väldigt användbart. En motor eller en ficklampa. Jag tror nog att vi tar upp ficklampan för motorn känns väldigt, väldigt stor och tung. Och förmodligen inte funkar den eftersom båten gick sönder. Vi ska få kontakt med den här båten genom morsekod. Alltså hur ska jag kunna veta det här? Vi tar den undre. Snälla, säg att det där var inte rätt. Nej. Jag hade 50% chans och jag misslyckades. Så vi tar den rätta morsekoden, vilket är den övre. Som är de små snabba. Och vi hoppas på att båten stannar. Ooh, och drar en liten dans. Så vi ska antingen hoppa upp med rep eller stegen. Vi tar repet. Yes. Du ska nu arbeta, säger den här kaptenen. Okej, vi säger ja, ja, sir. Vi jobbar för att få vara kvar på båten. Vilket verkar vara det rätta. Oh, vi är snart på nivå 9, hörni. Ska vi varna kaptenen? Eller ska vi strunta i det helt enkelt? Vi varnar och säger sakta ner. Ja, det var rätt. Yes. Oh, vi fick en nytt skin också. Nice. Så vi är nu alltså på båten med kaptenen. Och han säger vadå? Det där ser väldigt, väldigt gott ut. Okej, vi delar våran smörgås. Och han kör en dans. Oh, han tappade mössan. Oh. Okej, vi lämnar tillbaka den. Eller va? Åh, skulle inte lämna tillbaka den. Okej, så vi ska inte vara så hedliga utan vi snor den hatten. Och vi är nu kapten över båten. Men hörni, jag kommer göra som så. Jag kommer ta av den där videon där. Vill ni se mig fortsätta spela det här spelet? Glöm inte bort att trycka en tumme upp på videon. Kommentera en kommentar ner i kommentarsfältet. Och skriv varför just du vill se fortsättningen. Vi är snart på nivå nummer 10. Om du, lika som jag, inte kan bära dig. Prenumerera på kanalen så syns vi i nästa video.